Bella Aronsson, i helgen var det landslagsläger, både damlandslaget och universiadlaget där du var med. Hur var helgen? Jo, men jag tycker att det var roligt, givande. Så det känns bra. Det var ju två internmatcher mot damlandslaget, hur var de? Ja, det var rätt tufft alltså. Det är tufft att möta de bästa i världen, men nej, det var kul. Vad säger de om universiadlaget då? Det är ganska mycket nytt folk i landslagssammanhang. Ja, men precis, vi har ju aldrig spelat ihop innan. Det är många nya, så att nej, men jag tycker att det kändes bra liksom. Och du fick göra mål i den andra matchen, hur var det? Nej, men Svenle och Pillan kom ju från damlandslaget där och sa att de ville se en knack. Så då kände jag att det var dags liksom. Och den satt perfekt. Ja, det var rätt snyggt faktiskt, så det var skönt. Stora målet med det här universiadlaget är ju universiaden senare i vinter. Vad har du för mål där? Nej, men det är väl klart att man vill komma med, men det är tufft. Det är många som ska komma in från damlandslaget, så att det är klart det är tufft, men det är ju en häftig resa. Det är klart man vill hänga med. Nu tillbaka i VSK och Grönvitt, onsdag hemmamatch mot Villa Lidköping. En liten uppstickare som har gjort rätt bra värvningar. Ja, verkligen. Vad säger de om? Nej, men det är klart att de har värvat bra, och vi har ju också ett bra lag liksom, men det ska bli en kul match, bra kamp. Vad tror du kan bli för matchbild? Jag tror att det blir rätt jämnt faktiskt. Vi möttes ju i World Cup och då drog väl vi det längsta strået, men det kan se ut hur som helst. Tack så mycket.